Ingent. Så, det ska bli kul. Så, väntar vi lite här. Hallå? Ja, så. Det här går ut på att man är två lag. Så ska man köra mot varandra på... och ska försöka döda varandra. Har man en kille som är guldarmor. Och han har så här... om man tar sin kompass, man kommer få en kompass. Kompassklickar han. Så börjar han sitta på ditt huvud. Ska du ta han till ert span. Och typ gå på en pressure plate. Och sen så... jag tror att det är upp till... Fyra. Fyra eller tre. Eller så är det typ 12 minuter eller 20, jag vet inte. Det var inte länge sedan jag körde det här, men... det ska bli okej. Så måste jag bara kolla mitt text back här. Ja, så nu börjar vi. Ja, nej, det hade jag väl inte ha. Jag kör här. Så nu ska vi springa... och ett PvP dem och försöka komma till deras ban om de har typ deras guldkille gömmer sig där. Så vi ska gå här. Sen ska vi försöka döda den här killen här borta. Så varje gång man dödar en kille så får man... Man har fem, börjar med fem pilar. Varje gång man dödar någon så får man fem extra. Så, ja, nu kör vi. En kille nere. Ser du, där har de tagit våran. Och nu är jag osynlig och speed. Jag fattar inte varför vår guldkille... Ja. Jag fattar inte varför han är här. Han borde deffa sig själv. Oj, det är en kille. Bit och sådär. Jag är ett expert. Det är lite finare. Så... Om ni vill att jag ska lämna textpack link i... Eller jag vet inte om jag får göra det, för det finns lite så här... Jag kanske kan göra det, för det finns så här lite... finns textures som är lite... Som kan vara copyrightade. Så... inte videon blir typ reportad eller något. För det hade varit synd. Nu ska jag bara kolla vad deras invis-kille är. Så, en kille nära. Nu, guldsnubbe, vad fan är han? Vad det var? Nej. Fuck. Nej, det har du. Han är här! Fick han... Och springa... Åh, nej. Ja, som ni ser, man kan ha kobbeba folk med den här. Sätter ut en vägg med 9 stycken kobbeb. Så... Ja. Och så tar vi den här killen. Jaha. Det här texturpacket är rätt fint. Rätt fina svärd. Oj. Oh! Det är så, jag har inte lagt märke till att det blir eld. Vann vi nu? Nej. Förlorar vi? Ja, vi vann!
Så. Där fick ni se lite Indians vs Cowboys och det var kul. Cool.